Good Sports är en icke-vinstdrivande stiftelse som jobbar egentligen med integration genom idrott. Så det vi gör är att vi försöker komma ut i särskilda utsatta områden. Så vår roll är att komma med strukturer, med projektplaner och ledarutbildningar. Skolträffen, det är att ungdomar träffar varandra från olika områden. Och i år så kommer vi gå över 4000 ungdomar. Och vi har vetat att över 40% blir kompisar efter de här träffarna. Så det är integration på riktigt. Nattfotbollskonceptet är ganska enkelt. Vi öppnar upp hallar från 9 till 1 ungefär på natten. Ingen bryr sig om vart du kommer ifrån eller vilken bakgrund du har. Alla spelar för att de gillar fotboll och de tycker att det är kul att vara med sina vänner. Ungdomarna får motion och gemenskap. Och sett ur polisens perspektiv så har vi dem inte på stan, utan de gör någonting bra istället. Jag finner min drivkraft i att hitta glädjen hos många av de här ungarna. Att vi med såna enkla medel kan öppna upp en inomhushall och ge dem förutsättningarna att umgås, finns ingen bättre glädje än det.